Första Premier League-matchen från början startar nu. Guban, regerande mästarna mot Banana Mix. De är lite av ett wildcard tills vidare för oss. Vi vet att Guban är hårda i alla fall. Nivrundan tycks nog gå starkt åt Banana Mix håll. Gör den också. Overpass, den är nog, tycker jag, jobbigt på båda sidorna, så jag ska inte ta och spekulera om vad som är bättre. Men i alla fall så väljer Banana Mix att börja på CT, och det är väl ganska standard. Något lite warm-up till pojkarna har ännu tydligen eftersom de inte vill ready up ännu. Där kommer den från båda. Guban vann alltså ena Pampas derby. Har vi inte flera? RQ Gaming, Guban. Vi har ju många Pampas lag. Torstens änglar, allt möjligt. Jo. Så! GL... F heter. Må bättre laget vinna denna underbara overpass. Yes, Baylife Baller säger att kameramannen är nog vild. Vet inte om det är en komplimang eller en insult. Men det kan hända att det är... lite tråkigt där efter knivrundan. Dö till sig och till spammen. Nåja, men Gubar tar i alla fall en hård A-kort här. Överraskar Tvike. First blood på Tvike där, ja. Så gott som med byxorna nere där. En position har ändå Choose the Jaws som kanske har gått dead. Roxan får smaka på Glockskott där också. Mot hunt lite. Och Emils. Det här blev nog nästan en flawless runda för banana. För kuban yep. Här, Mikko, när de sitter nog emot. Gör vi inte heller. Det är 5 HS där. Strong start där. Av Guban som nu har bara blitzkrig in på A. Via connector. Rang så snabbt att de inga han märkar Juice to Jaws heller. Hur gick den här när vi tittade på Banana Mix slutet på matchen? Var det, blev det lång match? Titta lite vem som kan vara mera slut alltså. Ja. De har ju resultaten. Ja, det som jag funderar på innan att om... Om lagarna har värmt upp så helvete inför sin första match och sen spelar de sin första match och så blir det en långkörare och sen ska de bara spela en match hela tiden. Sen ska de spela en match till ännu efter det och sen är det bara att orken tröter. Det är nog bra att de sätts på prov. Ja, Big Smoke har lite tur med att Wondershile backar undan precis där. Samtidigt så ställer han sig i hörnet här och väntar, så kommer inte komma någon lär sig. De står länge där då. Guban 16-13 mot RQ Gaming, så nu har de spelat några runder. Och Banana Mix, ja, 16-11. Mycket på den första! Går inte. Får ner mer än en då tydligen. Är en persuar hoppar ner runt hörnen och tar den. Om den planterad. SK. Som får skjuta Big Spot där också. Dålig tajning av Roxan där. Tidigt försöker Roxan komma upp i sidan där, men han bockad. En B7-salva. Big Smoke får nog knappa som lite stånd där med sin opålitliga setseta. Måste nog kasta upp det där kalkylarket. Börja vila på vilka matcher ska streamas när nu. Jep. Börjar i god tid så får vi maximal optimering och rättvisa. Och rättvist är det inte när de stormar in på B-site här och det står CTN med bara startingpistoler och inga kevlar och ingenting. Nej, och bomben är redan nere. Inte 2P har spilt på Gubbars sida. No mercy. Det är någon Banana Mix här nu. Åh,
Och vi är inne på första riktiga buy-rounden egentligen nu. Balloon Boy tänker köra med sin Mac 10 bara. Han kör med Mac 10 ännu han gjort. Vem sa jag att har en fin AK? Det är ju P. Wonderchild som har en StatTrak Wasteland Rebel. Snyggaste vapnet i spelet. Wasteland Rebel? Mhm. Jag har haft en sån. Hur länge sedan? Har den varit StatTrak? Nej, men... den bryr sig om StatTrak. Nej, jag har hört att den bryr sig inte om det mera. Emil som överraskar där. Han var instängd i hörnet med lite HP, men lyckas ändå ta sig därifrån och får ner en gubbe på köpet. Han har en till här, tror jag. PV3-läge. PV-körningen från gubban verkar ha stoppat just nu i alla fall. Momentarily. Vi ska se, Emil sitter och trycker bakom tunnorna där. Men han får mera illa till stånd med sina 17 HP. Bra timing av alla gubans i alla fall, kommer relativt lika in. Balloon Boy med sin Mac-10! Emils också. Och plötsligt är det 2-1, traderna går gubans väg här och bomben går ner. Lägger andan här för Big Smokes skull. Mhm, han vet. Ingen ska höra att han kommer från heaven här. Han kanske såg en skugga eller någonting dit nere. Eller att hoppa ner. Det där gjorde han oss. Kanske de hört. Det är säkert, men båda två har backat av. Ganska långt redan. Jag tänker vara Balloon Boy och glida här på väggen. Men här kan man ju mycket, mycket klokt spelat av gubben. De kan båda pika ungefär till lika när defen går in. Och det är så illa att han inte satt git där så. Ja, det var solid av gubben. Det är 4-0 nu. Viktig runda där. Ekonomin för Banana Mix betyder eko. Juice the Jaws plockar fram Beagle här nu och går han på trappan eller ner i connector. Ja, det är upp för bänken här mot party, ska se om man träffar huvudet på någon gubbe här. Jopp. Det är bättre än där igen. Där är i alla fall Big Smoke och Emils tillsammans fick ner den. Otski. Mer än så. Just the Jaws ensam med sin Deagle. Kan inte göra så mycket annat än hoppas på ett vapen! Och det faller i händerna på honom, men det är ju den där... Fan, alla Mac-10! Eller? Esko satt stopp på det där. Esko var det snyggt att få en till vanlig där. En backa av med en AK, skulle han vara riktigt nöjd på även. Det är det inte så. Trippel AWP för Banana Mix, så det är riktigt det vanligaste man ser på den här mappen. Är det en strat eller är det en kommunikationsbrist eller är det... Vi får hoppas att det är riktigt planerat för det är... Nu är det kikansikte vart man än ser nästan. Mm, kommer någon i UG nu så kan det bli illa för Banana Mix. Han flashar in sig på långa, Emus sätter ett skott och backar sedan av. Vike håller lite halv... Agro position i toalet så här, tar en ny pick mot Party. Sätter nästan genom rökenskottet där, han hade bra timing men jag tror att han var off med någon pixel bara sikte. Det var det. Men han försöker vidare och får också ner Esko. Får in en liten träff i Esko visserligen. Och sen behöver vi be Heaven ändå också hålla ställningarna där. Wondershall vågar sig in här och hör att... Big Smoke har krypit upp mot monsteringången här i kanten också. Vi gick bara ner till B och svänga ett varv. Tillfället verkar det vara två AWP:n bara kvar som håller av här nu. En på toilet, sen på lång. Ögonen. Jag tittar lite en sväng på... Man ser pipan här på Big Smoke. Jo, hon vet nog att där sitter någon. Nu är det Räderna går åt rulla in på B igen. Otski sätter nästan skotten där på. Nu är det 3 AWP'n kvar och en B retake. Ja, första AWP'n.
Om det nu någon ska byta bort sina VP eller köra på det här. Absolut inte. Nej. Triple up. Du meta, satan. Han får in en legshot där, va? Åtskin är på 14 HP. Åtskin sa mot vården, men när defen är flashad och blir blockad utav Tweaker som fega ur och bötte en akord här, de skulle ha kört med trippen hela vägen. Och första rundan för Bananamix. Det är 1-5 nu. Inga pengaproblem för ubaringar, de har någon bank. Ännu till nästa runda också, så han ska förlora den här så. Snabba ryck ner i UG där, men det kommer smoke och flash emot säkert och den sitter och matar jävla. Men det är Tweaker som får sig i alla fall där. Utanför toilets och Juice the Jaws är lite väl modig där från B också, pushar in i gnisseldörren i connectorn på Akosalvan i lårbenshalsen. Nu, oh, Emils får en. Jämna lite ut det, ja. Fortfarande underläge nog för Bananamix och bomben är dessutom på väg ner här på deras sidor. Emils är juice på ben. Big Smoke förlorar den där fighten där mot SK. Roxan, 4. Lång väg för... Oj, Emil swiffar ett skott i sidan med sätta returen som tur på SK, men har fortfarande 3 spelare kvar att ta hand om och bomben piper som fan så han trots att han har ett defkit i bakfickan, men tiden finns inte där, speciellt inte när det finns 3 stycken kvar från kuban. Otski försöker jaga, springa... Och han hittar den också! Då var de 3 AVP'na borta och pengarna slut. Och gubban var inte ens intresserad av den där AVP'n, lät den ligga kvar där på marken. De fick väl en ändå. Alltså de hade redan en. Ja. Men de ville inte ha 2. Nej, men det är nog inte så vettigt kanske heller att ha 2. Nej. Wonderchild. Hans tur att köra MP9. Verkar vara ett återkommande fenomen här på gubbas sida. Det är helt rätt runda att köra nu, för de har ju EK. Ja. Dessutom det, men var det inte bara från gubban som alltid kört med submachine guns? Nej, du blandar nog ihop med några inbjudet svenskt lag. Det är så. På någon helt annan turnering. Är det så? Det kan vara faktiskt. Jag menar, det var ju inte som att det skulle vara brist på pengar. Men det var ju inte 16k cappat heller. Så helt smart att köra SMG om du ändå hamnar rebuya om du vet att fienden förmodligen har EK. Då är det. Kan du bara farma mera cash till ditt lag. Tänka på the long game, fast de har 21. The when you're ahead, get more ahead. Men nu skrivs det nog i chatten, Balloonboy Mac10 var det runda även landfinal. Just det. Ja, men nu är det ju inte Balloonboy. Nu är Wonderchild. Så. Mästarnas mästare, regerande. Ännu har en ganska rejäl ledning mot Bananamix. Som än en gång ska vi säga att varje map är CT-sided i CSGO, men jag tycker att nu att den här OVPS har varit mycket CT-sided, ja. Men... Ja. Det har varit sån där map som du får fyra med pistolen när du spelar CT. Ja, den har ändå mycket möjligheter för terroristerna. Springa och snabbt rotera och så vidare. Ja, Wonderchild är på jakten nu med Mac10 här. Där Roxan. Roxan har en helt okej position här. Häftig vinkel där för Roxan med skotterna. Vart far de? Det är lite impunch och det är lite annat. Nu kommer det eld och nu kommer det kompisar och hjälpa. Men... Äntligen har han råd med någonting, men ligger man under så här med 8-1 och spelar CT-side, man får aldrig ekonomin i kik, så...
Eller de hade kanske ett skede ekonomin i skick, men efter trippel AVP så... Jo, det är nog dyrt. Fast de vann den rundan också, så var det nog lite väl dyrt, tror jag. Man måste vinna flera rundor. Med en sån investering. Men ser ut att vara en bra start nu, två stycken redan poppade för en annan mix här. Och dessutom bra skada på Esko som går ner till Tweake. Roxanne har fått in lite skada på honom innan. Tweake är inget färdig ändå, han ska mer. Pusha på i lekparken, hör. Där fanns en Otzi också. 4 HP på Tweake. Nu har tagit 3. Superklatsch hero Balloon Boy som blev vräkt. Det är också mycket pengar. Vräkt bort från tunnel. Vad heter det där? Espan connector, stiga cake och grej. Man är ganska sällan där i slutet av rundan ändå, så har det så mycket namn. Ja, ska se nu vad det står i övre vänstra hörnen när Balloon Boy springer hit den här rundan. E-Stairs Tunnels heter det här. Okej. Okay. Vad heter det här när man går ner här då? Också Tunnels. Annars Tunnels. Det var svårt att kommunicera med bara de här inbyggda. Ja, det är nog få som använder den mest om. Emils... Nu blir det connector. Balloon Boy. Genom röken. Nej, inte genom röken, eller kanten av röken ska vi säga. De såg båda varandra, men Balloon Boy träffade inte ett skott. Det var i alla fall... Det är lite aggressivt spel i början av runda bananamixen, men fast de har fått ner en så har de förlorat. Och det ändå, de har tappat två spelare. Mm. Och med Rubans aggressiva, kultös, medvetslös playstyle, så om de bara springer in och fyra mot... Många den du är, 4 mot 2 på B till exempel, för de måste ju ändå ha någon som kollar på A. Det är inte värt. Men nu är Tweake pushad in i connector här. På A i princip helt tomt, både lång och kort. Och där faller också Tweake, så det blir bråttom för Juicy Jaws att springa upp för att ha någon kontroll över A. Som nog egentligen är förlorad redan. Ja, bra flash där, får in. Rätt flashare. Men det räcker inte. Big Smoke 1v3. Nej. Be Wonderchild. Nej. Vad hände med M4-skotterna där? Jag vet inga. Be Wonderchild. Child 4 kills. Frågetecken. Det är som man säger i sån här läge. Ja, jag tycker han la en ganska bra salva rakt på. Hände ingenting. Så där är det ibland. Den där Silence M4 har ju lite tappa popularitet. Tweaker på det Balloon Boy. Men Big Smoke dör någonstans utanför B eller connector kanske. Igen aggressivt. Den där early round aggressionen i början på CT Sideshot. Det funkar om du leder, men när du ligger under så vet jag fan. Men det kan ju disrupta lite och ändra tempo på spelet, men... Förra rundan skete sig, eller var det förra, men nu verkar det gått lite bättre. Med den här early game... aggression. Och Juice the Jaws står och laddar här i connector, jag tror att Otzki har hört han. Det har gjort också. Passera sikten precis vid kanten. Easy. Momentum skiftat till Guban igen, som bara har en pickadoll på Emils. Ja, jag vet inte vad som har hänt med Emils där. Jag var i årsrunda det här. Ja, när han borde hitta ett vapen. Esko lyckas lägga Tweaky också, nu är det inte lätt mera för Bananamix med. Nå, enda räddningen är ju att Emils kommer så här lite smidigt i ryggen. Ja, men före han hinner i ryggen så tror jag nog att Tweaky är ganska så död här. Speciellt när han verkar lite tveka. Jag kan faktiskt inte kolla. Nej, Tweaker! Har det köts. Eller plantades alltså. Oh, Emil får en. 1-2. Ingen utility, där får han en molly om han vill. Förra det fick han en flash. Bra case, Crossfire är för farlig där. Uban tar det. 10-2, och första halvan är snart färdig här. Gruban har en rejäl ledning på T-side dessutom. Kommer du ihåg något från de här OVP-spelarna där? Så Gruban spelade senast i final. De vann ju finalen och ja. Semifinalen, så spelade de overpass och de troligtvis var bra på den.
kommer jag inte ihåg så bra detaljer nu. Tähän hätään Emil ska hoppa in genom röken, men därefter SK väntar. Det är många bra det där, men Roxan går det lite bättre för i alla fall, för ni är på Loonboy. Får kanske lite syn på SK också, i alla fall lite distraherad, men Tvike är lite för sen kanske. Resten av gubban försöker... Just the Jaws! Nu! Får en och halv där i alla fall. Ja, och inte bara en och halv, 1,9, han har ju 10 HP kvar så att det. Jag vet inte jag, det är synd. Och Roxan och Big Smoke går ner där i samma veva mot Otski. Som säkert har... Ja, 10 francs. Det är ganska jämnt fördelat på gubban. Väldigt ojämnt fördelat för Bananamix däremot. Där vissa har 10 gånger mer kills än andra. Ja. Men det är inte så konstigt. På CT-side kan det bli så här ojämnt fördelat beroende på vilken position du spelar och var terroristerna väljer att anfalla hela tiden. Så. Kan det gå så där? Otski hoppar ner, en får hjälp på tabban, Loonboy där och får ner. Det är också två stycken där vi dödar. Vike faller borta vid Party och Juice the Jaws faller också på B till sist där, och det är redan 12-2. Bananamix har aldrig riktigt fått start på det här, eller de fick aldrig igång sitt CT-spel. De hade en runda som de tog med den här trippel-AVP, skulle ha varit den första, sen tog de en till vid något senare kedja, eller var det den andra de tog med trippel-AVP. Och nu är det fattigt. För gubban. För gubban? Nej, nej, alltså. För banana liksom. Men gubban, jag tänkte säga, Balooba är fortfarande Mac 10. Trots att de har närmare 16k. Då kör han med Mac'er. Så att... Verkar det vara hans signature move det här nu? Ja. Och det sa sitt Twitch-chat redan att P-Wonderchild bara är en wannabe. Men just the Jaws får igen med en shotgun, en bra frag. Jag vet vad som hände för SK där, men Big Smoke fick plocka ner alla B-50-an, men sen var det slut på den sagan. Vi gick i ett 2-2-läge, inget defkit, han kan tyvärr inte vinna den här rundan, men kanske kan plocka ner någon. Good half, 13-2 då åt gubban. Ja, och lång uppförsbacke för Bananamix som nog måste ha Picadol-rundan nu för att få lite uppstämningen, som ändå kan vara svår att hålla uppe efter det där. Jag försöker se lite på Global Stats här på E-bot och ser att X-Ro har haft två bra matcher i rad, men han leder för tillfället med 47. Vem spelar X-Ro för nu? AX. Han är väl mera svensk än ålänning kanske? Inte säkert än. Jag är inte säker. Som med allt annat, han är nog ditt väster i så fall. Båda lagen verkar lite vilja samla sig här nu. Tick. Det är ju... Bananamix med hela centralen. Helt okej med en liten biologisk paus förstås, men inte mer än det i det här kedja av matchen. Man har... förstås en teknisk timeout om någonting går sönder eller någonting bråkar. Och så har man en 60 sekunders tactical timeout per sida. Men den har vi inte sett användas av någon ännu. Röti skriver Balloonboy i alla fall, jo, men är någon annan färdig? Berätt nu något. Berätt nu något, det blir tyst. Ja. Det var ju det där, alla saker jag skulle berätta. Jag kan berätta att nytt också för säsongen, det som vissa nu har hört, är att man kan nu subscriba till vår fina kanal. Och då kan man se i chatten hur fina emoticons man kan sätta ut. Det där är bara början, för betalar man stora pengar så får man en jättefin som inte ens jag kan lägga i chatten. Jag vet inte, lite det lustigt kanske att inte ens admins kan sätta ut de här. Det måttar de. Men ja. Det är också, det här är en 2020p-stream det här nu. Vi testar 1080p60 lite nu som då förra säsongen. Och jag kan inte säga annat än att det var ganska tungt för
gamle trotjänaren här, men det går. Och ja, det går även att vi var så elak att man kan låsa högsta kvaliteten till subscribers only. Ooh. Man skulle kunna ha det om man vill vara riktigt, om man vill erbjuda något riktigt super premium, skulle man kunna streama i 1080, men man skulle bara erbjuda 2020p till vanliga tittarna och sen bara 1080 åt de som är sub. Då det skulle vara ganska coolt. Men till lika så... Ja. Om man nu är igång streamar i 1080p så kommer man göra ett allmänna. Lite. Eller så gör man riktigt illa och sätter något 480 högst åt alla som det går visas. Inga. Det går inga. Jag tror medium är de minsta. Då måste vi ha. Men... Eller är det så att man... Ja, okej. Okay. Jag tänkte om det alltid låset den högsta så kan man ju ha 20 som högsta. Nej, men vi är ju inte på det sättet. Vi vill ju inga tvinga någon att ge sina pengar. Nej, vi är utan vi erbjuder möjlighet att stöda och så vidare. Den där extra... Vad heter det? Superduper funktionerna, det är bara de man kan få. Jep. Och det är ju alltså $499 för den här fina bägge smiling. Ni kan ju subba via den här Twitch Prime-grejen. Man får ju en kanal gratis subbad om man inte har gjort det ännu. Jag tänkte göra det bara för att testa det också här senare. Du måste fixa den där först. Att jo, det kommer den borde vara i skick. Jag vet inte varför den inte har kommit ännu. Men det var just att det är folk som har subscribat via Twitch Prime så att det inte kommer via den då kanske. Ja, det har jag. Nej, det skulle ha stått skilt. Aha. Ja, det var en första kill på P. Wondershine här i pistolrundan nummer 2. När gubben leder 13-2 denna första veckans match och mellan Juice the Jaw står AFK ännu för han tänkte att vi behöver inte vara alla på pistolrundan. No, påminner lite om vårt lag för många år sedan. Jo, vi ska se, kanske de har tappat hoppet, det är ju mycket möjligt. Ja, Juice the Jaw kommer tillbaks, AFK-playen lönar sig. Med sin fina Glock, den, eller jag tycker inte om den där skinnen, men den ser så tight ut. Apple. Vad heter den? Ja. Candy Apple. Jo, ser du? Och tweaker att jag ser upp till heaven någonstans på Svetestad. Då får Juice the Jaw strömläge! Det är ju av rundan och allt som helst kan hända. Egentligen är det ju gubben som är omringade nu för varje, men det går ju Juice the Jaw med AFK plays. 3-13, vilken strat där! Blaze. Prova så får du se bounce. Tycker jag att jag ska skriva. Nu har ju Bananamix stora bössorna. De väljer ändå att köpa 4 AK:n. Hoppas det inte allt för mycket. Ja, Roxan tar ändå pengarna här med umpen. Jag tror att man har kompisen i ryggen också. Det är helt okej. Det är bara SK kvar nu. Balloonboy hade ju valt sin vana trogen att köpa en SMG också på Fortnite. Emil sa han inte att det kommer en till från connectorn där och går ner till. Ah, dyr runda. Ja, Young Wolf eller vad det var. Han kom just då. En join av vår kära followerskara också. Vem är månne Young Wolf? Identify yourself. Det är en ung varg. Emil satt i modell utav Balloon Boy och plockade fram MacDen. Han också får ner SK på B. Jep, full eko här av gubban. B-Wondershow. Tänker få ner. Plantera bomben borta på B. Och Balloon Boy får sig lite genom dörren där. Det kan gnissel spela. Med tiga får du det! 16 HP! Det. Vart har han där? Emils hunnit springa då han är ju i ryggen. Han har sprungit genom hela A han och kommer ner i connectorn nu. Men lite för sen. Det är hur man tycker. Han var Balloon Boy till sist och han tant i T-span här också med Uspen landad med. Oh, det var låga pojkar där på Bananamix sida, men en flawless runda, det gör gott för Bananamix kassa. De har nog en lång uppförsbacke ännu för de ens behöver vara i närheten av ett tajat spel ens. Ja, men 5-13 är ju redan sådär manageable. Det är en bra början.
Men det är första gun round nu. Eldprov för Banana Mix. Fortsätta på sitt comeback-tåg här. Mm. Kanske de har den här T-sidan. Granaten är bra på Emil som går ner till 69 HP. Räcker med en Silenced M4. Men se hur långt han kommer redan! Åh, så reagerar snabbt där, får ner Emil. Balloonboytan är ett weeke. Och 5v3-läge. Roligt det här nu. Ligga under med 13-5 och tappa två spelare så där tidigt i rundan. Du måste tänka om. Jag vet inte vad de ska göra. De har två smokar, lite flashar. Olli. Jag börjar med skulle de ju kunna ha och samla ihop sig lite. The Wonderchild har nog en väldigt ruskig position där. Ja, där faller två till och det är bara Roxan kvar nu. Rakt på tyckte jag det satt det där skottet som han sköt där. Han siktade mitt i huvudet men det tog inte ordentligt. Alltså var det en punch i rekylen. 14-5 till gubban. Lag. Ja, det hände. Auto-disconnect. Ja, det är borta. Mm. Gubban fortsätter panga. Och igen, bara tre kvar av Banana Mix utan att en execute ens har försökt göra så ordentligt. Guldtuntarna tar upp på shorten, men blir dinkad genom röken också. Eller backa av, samtidigt kommer det i ryggen här, det är... Ja. Det är för långsamt av Balloonboys att pusha ner. De inte hinner få någon execute i stånd för hälften av laget är redan borta. Det är redan matchpoint för gubban nu. 10 rad för Banana Mix krävs för att ens komma till overtime. Så, vad ska man säga nu då? De tog en stark D-halva och så vann de en pistolrundan. Nej, väntas nu. Jag förlorar i pistolen, annars skulle de haft ännu mindre. Vem? Va? De har vunnit en och förlorat en, båda. Jag menar på andra halvlek när Banana Mix la under, så då vann de pistolen. Yes, det gjorde de. Och sen efter det tog det slut. De vann sina ekon, ja. Och Big Smoke med Deagle, 1v3-läge, vinna eller försvinna. GG, ser Roxan redan, tror inte alls på den här klatschen av Big Smoke. Nej, det är ärlighetens namn så det ska ju inte hända. Åh oh, nej, men man vet ju aldrig, man måste lita på sina kompisar. Oh, där, men där var det, Duban tar sin andra vinst för dagen. 16-5.